Okay, he went to his special attraction house. Okay, jag kommer att vara... Så tack för att ni kom. Jag bara vill tacka er för att göra en grej. Vi får se vad det är för. Jag kommer gå in i sovrummet. Jag kommer tillbaka om ungefär högst en minut. Ska tjejerna komma in när du är i sovrummet? Ska tjejerna komma in när du är i sovrummet? Nej, bara. Och när jag är där inne, då kommer jag att få lite hög musik. Så bara, bli inte rädda när musiken kommer, för att, det är meningen. Okej, och då så. Då, vi syns om en minut. I'm going to go to the hospital.
Om jag känner er rätt, så ni ger er inte om inte ni får höra the real thing. Då ska vi få det. Då, let's plug it in! Yes! Plug it! Jag vill höra. Lampan. Lampan. Ja, jag var så glad. Jag var så glad. Tända släcka, jag blir full. Mamma. Mamma. Och smaka det. Eller kanske inte. Jag är bartender här. Ska du köpa det? Basist Larry Graham, han gjorde den här basriffen och vi ska försöka imitera det. Jag tror att... Jag tror så här. Jag behöver ett ordentligt vad ska vi ta här? Någon som kan spanska här till Claudio. Nej, han fick mig inte. Lorena kan spanska. Lorena, vadå? Lorena. Jag vill att du ger mig ett ordentligt 1, 2, 3, 4 fast på spanska. Thank you.
Var är Josef Jonsson? Josef! Längst bak! Till vänster. Där. Skulle du kunna ge mig ett... En, två, tre, fyra, fast på grekiska. Okej. Okay. När vill du ha det? Now. Right now we'll do it just fine. Okej. Okay. Ena, nio, tre, tessera! Okej, en gång till. Nej, just det, svårt. Jag vill spela basketball. Take your time, it's okay. Nej, alldeles. Okej, kör en gång till. Det är en basgitarr. Malte. Gå till åklagaren. Skulle du kunna ge mig ett ordentligt 1, 2, 3, 4 fast på svenska. Fast på svenska. Det blir svårt att Men jag kan inte svenska. Nej, men kom igen. Jag vill att alla klappa händerna samtidigt. Fortsätt.
också. Den är helt ostämd, jag har druckit öl och jag ska ta en kris. Det var tre! Jag har en som stämmer. Jag har inte gjort det bara. Jag ger dig en sån här. Jag vet vad det stämmer än om stämmer. Jag har en sån. Men jag kan stämma dig. Vi alla kan stämma dig. Jag stämmer allihopa. Tack. Ja, inte så mycket. Men jag skojar! Oh my god! Vi kan leva liv. Sen jag kommer finnas ordning för det här. Det är bra. Så, enjoy! Mingo! Men jag vill inte lämna den tycker jag.